Hej och välkommen! Åsa Sjölander heter jag och det här är kanalen för dig som gillar att måla. Idag ska vi göra lite olika stenar tänkte jag. Vi börjar med den här lilla krabaten. Den har jag gjort med salt. Man kan använda mängder av olika tekniker för att få fram strukturen på stenarna. Så jag har använt lite olika i den här videon. Jag börjar med att måla upp en form. Försöker att inte göra den för regelbunden. Jag har lagt på en gul färg och medan färgen fortfarande är fuktig så lägger jag i lite mörkare nyanser av brunt. Och lite rött. Jag försöker att lägga penseldragen så att de följer stenens form. I det här fallet så är det nästan lite cirkulära rörelser. Och lägger en mörkare färg där jag vill ha lite skuggning. Här använder jag hushållspapper. Det kan man göra om man vill få lite mer oregelbundenhet i färgen. Och nu strör jag på salt så att det blir sådär prickigt. Färgen är så fortfarande fuktig när jag strör på saltet. Och sen låter jag det torka ordentligt. Det kan ta en stund. När det väl har gjort det så är det bara att borsta bort saltet. Nu ska vi ta en lite slätare sten. Och den här är plättlätt att göra. Jag börjar precis som med den förra stenen. Och lägger ett lager med ljusfärg först. För att sedan gå över till mörkare färger. Och precis som på den förra så följer jag stenens form med penseldragen och lägger den mörkare färgen där jag tänker mig att ljuset inte når. Och piffar upp stenen med lite annan färg också. Vi fortsätter med klippor eller berg som har lite mer fyrkantig form så jag använder en platt pensel. Och lägger först ut en grundform. Bryter av med brunt i det grå. Penslar på mörkare färg på skuggsidan. Och när det har torkat så går jag på med en mörkare färg för att skapa skuggorna. Och då vill jag ha lite skarpare kanter så det är därför jag väntar till det har torkat.
och använder en mindre pensel för att göra sprickor. Den sista bilden är en berghäll som sticker upp någonstans. Även här börjar jag med att lägga en grundfärg. Och fortsätter sen med mörkare färg på skuggsidan. Droppar i färg för att ge stenen lite struktur. Och lägger i blått som är komplementärfärg till orange. Så blir skuggan ännu mer markant. Och precis som i de förra stenarna så försöker jag att följa formen när jag tecknar i sprickor i stenen. Här använder jag torrborstning. Jag har alltså färg i penseln men den är väldigt, väldigt torr. Och så lägger nästan penseln på sidan för att skrapa av färg på pappret. Det var dagens idéer det. Om du testar någon av de här så får du jättegärna tagga mig på Instagram så får jag se vad du pysslar med. Om inte annat så ses vi igen nästa måndag. Ha det bra så länge!